Så där. Jag ska bestämma ekvationen för en rät linje genom origo och punkten 1 minus 2. Minus då sätter jag ut 1 minus 2. Minus så Jag börjar med att sätta ut mina axlar. Det här är min y-axel och det där är min x-axel. Sen då den här punkten 1 2, x-värdet minus 1, y-värdet minus 2. Då hamnar jag där. Sen ska jag rita genom Origo. Ska se om vi får till det. Då det blir en linje som ser ut på det där sättet. Se om vi får den så där. Och så Sen så tar jag och ritar åt andra hållet också. Perfekt. Så! Och Då ser jag att från Origo, när jag går ett steg i X-led, så går jag två steg upp. Ett steg i x-led, två steg upp. Ett steg i x-led, två steg upp. Så k värdet är lika med två. Och Origo har ett m-värde som är noll. Och jag har rätta linjen kx plus m. Och det betyder att jag sätter in en 2 där. Och m-värdet noll, då skriver man inte ut den. Så y är lika med två multiplicerat med x.